Hallå allesammans och välkomna till den här delen som är mitt resultat då. Det resultatet som var i den sista deltävlingen som gick nu i lördags. Som ni ser över mig så blev det det här resultatet. Och den enda ändringen jag skulle vilja göra är den här. Och jag har faktiskt en till sak som jag tänkte visa. Jag tänkte visa nu när alla deltävlingarna är över och det bara är andra chansen kvar faktiskt. Så tänkte jag att jag skulle visa vilka jag tycker förtjänar mest att få representera Sverige. Så ni kan väl ta och kika på detta resultatet så ska jag gå och göra något helt annat. Vi hörs!